Tjena, tjena, god morgon, älskling. Nej men tjabba, tjena, hallå, läget? Jo. Idag ska vi på möte. Vi börjar dagen med ett möte. Det är bra. Med en inredningsdesigner som ska hjälpa oss att inreda våran nya lägenhet där vi ska bo. Ja. Det blir asnice. Det blir nice. Sen kanske vi kan äta frukost på stan, för vi glömde äta. Så det får hitta något mysigt ställe att käka på. Ja, så det blir bra. Oh yeah. Den står röda faran. The red fara. Vad heter det? Placeringen. Men skrev du ut färgerna? Vilka färger? Nej, de har på telefonen. Okay. Så hon har ju färgkort. Oj. Färgkarta. Filmar du mig nu? Mm. Vad säger jag då? Mm. Färgkarta. Nu ska vi samla in. Yay! Det var ett bra möte. Men dyrt. Dyrt som fan. Ett dyrt möte. Ett 12 000 kronors möte. Men vi fick hjälp. Nu ska vi kika. Är det någon som är hungrig eller? Ja. Hur hungrig är du? Aldrig ätit sånt här. Varför inte? För att det odlas i ljummet vatten och det är fullt med bakterier. Folk dör av det. Det är 80 personer i Tyskland ett år av sånt här. Oj. Groddar är livsfarligt. Livsfarligt, groddar. Kom ihåg det nu. Mm. Vad ska vi göra sen då? Ska vi shoppa på mellandagsrean? Mm. Absolut. Och sen måste vi visa hur fint vi ska bo. Mm. Jag ska åka bort dit först. Det kan vi göra. Enjoy, baby. Då var vi... Då är vi på väg! Till vårt nya hem. Oj, lite bumpy road. Ja, det är hit vi ska flytta som sagt. Ni vet ju att vi ska bo i Alingsås nu. Och stället vi ska bo på kallas för Sjöstaden och är ett nytt, kan man kalla det, projekt. Som de håller på med. Och det står färdigt i maj-juni-ish. Och än så länge så är det ju såklart inte helt klart. Men ni ska få se hur långt de har kommit. Vi är ute på en brygga här nu, älskling. Ja, det är här vi ska bo. Är det där här? Alltså. Där alltså. What? Så här är då sjön. Det här är då huset. Eller det speglar sig. Ja, just det. Det ligger precis vid kanten där. Det ligger på sjön. Vi ska bo i denna delen här. Med terrass ut här och mitten ut här. Yes. So, that's our view. Solen går upp där, går runt här och så går den ner där. Så det blir nice. Det blir jättebra. Här. Nu är det liksom delen färdiga med liksom huset, och så bygger de upp den sista delen där borta. Så de har börjat att inreda våra, eller inreda med badrum och kök och sånt i våran del. Så det är bra. Spännande. Jag längtar jättemycket. Ja. Let's move now. Ja, eller hur? Ja. Men vet du vad vi ska göra nu? Nej. Det är is på sjön. Nu ska vi dra och käka. Family. Vi ska ut och käka. På Pinchos. Ni får hänga med. Häng med. Kom. Vi drar. Ska du bli med? Var det någon som somnade lite på soffan? Vad gör du nu? Hallå? Men
Oskar, vi ska ju gå på restaurang. Oskar. Ska du bli med? Kan du följa med på restaurang? Hallå. Hoppa bära dig eller? Ja, eller vill du gå och köra? Oskar. Ah, ja. Vi ses på restaurangen då, älskling. Nu ska jag och mamma gå och shoppa lite först. Okej? Okay. Ja, ni sticker nu. Ja. Ah. Vi ses på restaurangen då. Men det... Kan du... Ja. Vi ses på restaurangen då. Ja, det är vi. Men du är liksom en Vad fin du blev i håret. Har du klippt dig? Mm. Fin, älskling. Tack. Hej då. Hej då. Men du fick inte lov? Nej. Varför inte då? Det var i bussen och köka. Det vill jag kika i. Jag kommer ihåg inte. Inga väg i brostar. Nej. Det var många människor som gör. Okej. Ja. Det är ju helt otroligt. Ja. Det hände mycket när jag var små. Älskling, var det gott eller? Gillar du? Ja, det ska vi säga tack och hej? Tack och hej. Leverpastej. Leverpastej. Vi ses nästa söndag. Tjoo!